Skolan är en plats som vi alla kan relatera till. För många väljare är det en politisk fråga, många vuxna jobbar i skolan och vi har alla gått i skolan. Den svenska skolan har ett tusenårigt kristet arv, men det arvet har bleknat bort allt mer. Men den kristna tron är ändå fortfarande en aktiv kraft i skolan, i väggarna och i människors hjärtan. Här står vi framför Östra Reals skola. Den hette från början Hedvig Eleonora kyrkskola. Och den är som alla andra skolor i Sverige. Det vill säga här finns med säkerhet ett flertal kristna, vuxna lärare och elever. Men många kristna elever upplever idag att de inte har en naturlig plats i den svenska skolan. Ibland är det andra elever som trycker ner dem. Och ibland är det till och med lärare. Och vi känner alla igen de outtalade normerna som finns i skolan. Den offentliga skolan ska vara en plats där varje elev ska vara fri att forma sin egen uppfattning, säger utbildningsministern. Men är det så för alla elever i skolan idag? Är det så för alla kristna elever? Så för att ge röst åt unga kristna i Sverige idag så har vi tagit fram den här intervjurapporten. Därför är vi fyra organisationer som anordnar onlinekonferensen Får kristna plats i skolan lördagen den 19 november. Det är för beslutsfattare, för skolpersonal och inte minst för de kristna ungdomar som behöver få känna att de också har en självklar plats i den svenska skolan. Och anmäl dig redan idag. kristeniskolan.se